Road. Hallå grabbar. Hallå. Vi svarar inte med varandra. Shit. Grabbar! Ah, fuck! Oh, där är någon bakom också. Ja. Där är vi. Vem är... Ah, det är jag. Där är här. Adde, Andy. Vart är Matte någonstans då? Matte. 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 Där, där är han. Där. Hallå, hallå, hallå. Det kan vi göra det. Vi drar in i mörker direkt va? Let's go! Hallå? Hallå? Vart är ni? Ja, hittade, hallå, vi hittade ett rum. Hittade ett rum, okej. Okay. Matte gick iväg medan jag... Matte! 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 Jag tänker om han har dött döden så här fucking monster eller någonting. Fan vad bra. Matte! Matte! Matte? Han kanske fucking är död. Fuck. Tänk om han fucking dog. Matte, här borta, här borta, här borta, här borta, här borta, här borta, här borta. Jag hittade en stege här borta. Ja, men då går vi för den då, för vi hittade ett annat rum där borta också. Vart är den? Jag trodde du var död. Men det är det, vadå, det är inget... Oh my god! Så vi börjar bra. Ja, det är ingen skräck. Fan, vilken timing. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Oh my fucking god, alltså holy shit, skit med mig. Adde, ditt jävla jag. Vad fan är det jag? Är det här ett skräckspel? Nej då, nej då. Vem är det som inte sagt att det inte är ett skräckspel? Jag sa att det var ett skräckspel. Emil sa att det var ett pusselspel. Ja, det var jag som sa att det var jag som sa att det inte var ett skräckspel. Jag sa att det var ett pusselspel. Fuck you, oh my god. Fucking dick shit. Men hur kan du inte tro mig? Du köpte ju för fan spelet. Ja, men jag har inte kollat något trailer eller någonting. Jag sa att han inte skulle kolla någonting, för jag kollade inte heller något. Jag sa att vi skulle köra blinda. Nej, jag skiter ner mig. Min fru skiljer sig från mig om det kommer en till grej. kom igen! Mer spel med Andy, vi kör! Spring! Nothing holding me back. Jag går inte längst bak. Varför ska jag gå längst fram för? Jag går inte längst bak. Men vad fan låt mig gå längst fram? Var är inte stegen här borta någonstans? Hur ska jag komma ihåg det? Hur ska jag komma ihåg det? Förlåt mig otrevligt. Det är Andy. Ja, väl, kommer du ihåg hur vi gick än? Nej. Gå fram och kolla Addes lik. Han är död. Oh fuck, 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 han är där, han är där, han är där. Oh där, han gömmer sig där bakom, holy fucking shit. Vem är det som knackar? Var han där borta eller? Vem är det som knackar? Holy shit. Han kommer, han kommer. Fucking skit! Han sprang efter mig säkert 3 minuter eller någonting.